Hej och välkomna till en ny video, en väldigt spännande video som jag har sett fram emot att göra. Det är ju så att vi alla känner till butiken Normal. Alltså det är en butik som det är lika roligt att gå in i varje gång med det där. För att man kan hitta så mycket roliga grejer som man bara, nej men alltså det här måste jag prova, det här måste jag prova. Så jag tänkte att idag så ska vi prova konstiga saker, eller bara generellt saker från Normal. Och idag har jag 4 grejer med mig som jag tänkte att vi ska prova i den här videon. Och det kan man verkligen vara allting, det kan vara elektronik, det kan vara smink, det kan vara ätbart. Lite av allt liksom. Så jag ska först ta och visa er vad jag har med mig idag som vi ska prova. Först och främst, ätbart. Den här har man ju gått förbi ett antal gånger på Normal och jag är lika fascinerad varje gång jag ser den. Och det är ju deras bubble tea. Eller det är inte deras märke eller vad man ska säga, utan jag vet inte vad det här är för märke faktiskt. Hava Fiesta bubble tea. Jag har provat bubble tea en gång. Ganska äckligt. Ursäkta mig, förlåt. Men det här är ju då deras bubble tea i green apple. Då tänkte jag ändå, men det är ändå green apple. Det är ju jättegott. Vi alla älskar ju vår äppeljuice. Så jag tänker ju att det borde ju ändå vara gott. Och sen så är det ju de här otäcka plupparna i. Och det läskiga är verkligen att allting sitter här uppe just nu. Jag vet inte riktigt varför. Ja, det är en klump av såna här bubblor. Så det här ska vi prova idag. Sen har vi ju deras kända lip plumper. Det här är ice shot. Det finns ju ice shot och det finns hot shot. Jag vet inte vad den heter faktiskt. Som, men alltså Kasper. Och det där är mina vänner, varför ni inte ska adoptera en Red Bull. För att den vill vara med hela tiden. For better and for worse. Men vi har då helt enkelt W7 Ice Shot. Otroligt spännande. Jag har hot shot i min ägo. Har inte provat den. Men jag vet att jag gillar när det är lite isig känsla och inte hot känsla. Men vi får helt enkelt ta och prova hot shot också någon dag, tänker jag. För jag har ju från Buxom, ett av mina favoritläckglans som har plumping effekt i. Det är ju mer åt det icy hållet. Och den här, vad menar, vad kostar den? Typ 10 kronor eller något. Så det är ju absolut prisvärt. Istället för Buxom för typ 300 spänn. Detta är också från W7. Det är deras blush. Och grejen är ju att den här ska ju vara en dupe för, alltså, NARS. Jag vet inte hur mycket av själva formulan som är en dupe, men förpackningen är ju i alla fall en dupe. Och jag tog ju den här färgen då som ser ut som, vad heter den? Orgasm, jag vet inte vad den heter. Jag har ju inget rouge på mig idag, så att den här ska vi absolut prova. Sen vår sista kandidat för dagens video är en elektronikprodukt och det är den här. Det här är då en lint remover. Och den här ska då alltså ta, ni tänker typ så här stickade tröjor som får sånt här konstigt ull. Den ser ganska, alltså den ser lite äcklig ut eftersom man använt den många gånger och tvättat den. Och så här att det är massa ull utanpå som blir typ knottror. Den här ska då helt enkelt ta bort det. Och det kan man använda på alla typer av tyg. Det kan vara jackor, tröjor, kuddar, you name it. Nu har jag ett katthår här också. Så den här ska vi också prova. Så kul! Så jag tänker att vi tar och sätter igång med det här. Jag har min spegel här för jag tänker att vi ska börja med rouge. Jag tycker att den här färgen är jättefin, alltså en sån här färg är verkligen jättefint. Och vad jag har hört så är det inte jättemycket pigment. Nej, det var det absolut inget av. Så, nope. Alltså jag tror att det här kan man bygga upp. Alltså bara för att det är lite pigment så är det inte dåligt. Men jag tänker att vi kör med den här. Fast det, alltså jag tycker ändå att det kommer mycket på borsten nu när jag håller på. Ska vi se här. Jo, hallå. Ja men titta, det kommer ju visst lite pigment. Jag menar alltså typ Kaja, alltså de har ju inte jättepigment, mycket pigment i det. Så rouge och bronzers. Men de är väldigt fina att bygga upp liksom. Och kolla, alltså jag vet inte hur bra ni ser, men om vi jämför den här sidan versus den här sidan. Jag tycker absolut att den här var fin. Och den har liksom lite guldigt i sig så att det blir lite glowy. Nej men alltså den här.
var jättefin. Det känns nästan lite som den typ från Kaja som är, vad heter det, strawberry någonting som alla älskar. Fast on a budget. Alltså jättefin. Nu blir jag lite taggad på att prova fler rouge från W7. Och alltså man behöver ju verkligen inte ha en highlighter på det här. För att den här ger ju liksom det här glowet redan som det har gett. Nu har jag lagt så mycket att jag ser ut som en clown. Jag hoppas inte jag gör det i kameran, men här, alltså nu. Man kunde absolut bygga upp den här. Och alltså det känns liksom som, alltså en sån här solkysst färg. Och det gillar jag jättemycket i rouge. Alltså, så fin. Den här, absolut godkänd. Och nu är jag sönder den liksom. Nu, ice shot. Det är ju clear, ingen färg. Luktar så här mint. Ja, nej men vi tar och lägger på då. Jag har redan en läpppenna och läppstift på, men sen så har jag inget läppglans. Jag hoppas att den här är liksom väldigt, alltså, glansig. Det vill jag ha på läppglans, att det ska vara så här. Diamonds. Okej, bra. Den är inte klibbig. För det hatar vi. Vi hatar klibb. Liksom ni vet när man separerar läpparna och så ser man bara en massa kladd. Alltså, usch. Och jag är ju mästare på att overlina och använda lip plumper. Det är the shit alltså. Alltså jättefint glans. Ja, vi får väl ha på den här nu och se vad som händer. Ifall det blir någon skillnad. Jag tror, alltså generellt med lip plumper, så jag tycker inte att det sker så här wow. Man får ju inte dubbla läppar av det liksom. Så är det ju. Men lite umf vill man ju ha. Så vi låter den här sitta på. Och medan den marineras på mina läppar så tänker jag, alltså jag är så rädd för den här, jag är så rädd. Det är ju den här himla bubble tea. Det finns ju olika varianter på de här klumparna, bollarna eller vad man ska säga. Det finns ju de som bara typ spräcks. Och sen finns ju de som är så här chewy som man måste så här tugga på, som är typ som en gelé. Kula. Och de skrämmer ju mig. Och jag hoppas att det är sådana som bara ja. Vad det luktade gott. Alltså det luktar verkligen så här sour apple. Jag tänker de här, vad heter de, chubba drickorna. Så finns ju typ en som är äpple. Ja, vi häller upp lite. Och nu ser jag ju på en gång att det kommer inga klumpar, för de sitter ju ihop. Så det var bra. Jag har ju med mig en sked här som absolut inte går ner. Alltså vi får göra typ så här. Gojsa upp skiten här. Ja, nu separerar vi klumparna. Okej, nu kommer. Nu har jag mycket här. Alltså jag är så här, jag har jättesvårt för texturer. Alltså jag tycker att det är läbbigt. Jag tycker det, och jag är så töntig för det. Men vad ska jag göra? Alltså jag tycker att det är otäckt. Här har vi mina kära grodyngel. Ska vi börja med att liksom smaka på själva saften? Den luktar ju väldigt gott. Mm, ja absolut. Oj, alltså den har typ lite en så här tjockare konsistens. Och det var jag också lite rädd för. Den är liksom inte bara saft. Gud, jag behöver slämma här också. Alltså den är lite tjockare i konsistensen, och det har jag svårt för. Ha, okej. Okay. Ska vi ta en sån här grodyngel nu då? Jag känner mig så töntig. Och alltså det är verkligen en bubbla i den. Alltså det ser ut som ett öga. Alltså det ser verkligen ut som ett öga. Så jag tror att det här är sådana som spräcks. För att det är vätska i, tänker jag. Vi tar väl bara och lägger den i munnen då. Okej, nu har jag den i munnen. Ja. Okej. De spräcks. Thank god. Nu var det inte lika otäckt längre. Okej. Det där är ändå lite kul. Ja. Gillar ni bubble tea? Köp då. Den är rolig. Den smakar gott. Lite tjockare konsistensen. Men it was a fun experience. Det är det finaste sättet jag kan säga det på. Den här. Jo, det heter ju Nopp
loppor. Den tar bort ludd och loppor på kläder, mattor och plädar. Det låter perfekt. Så låt oss öppna. Okej, det är verkligen så här, it's a device. Då ska vi se, vi har en instruktion. Det är bra, men jag tänker att jag borde lösa det här utan. Så man får med en liten borste. Och man får den här mackapären. Och sen så där i så ska då själva batterierna. Och sen så har vi den här. Men det här borde vi ordna. Och sen så här i så borde ju allt ludd samla sig. Och sen så här är det ett litet lock på. Och där inne, alltså det är typ som en fläkt ser ut som. Hur suger den in? Och nu känner jag verkligen hur den känns, den här läppglaset. Men vi tar väl lite batteri då. Gud, hur gör man detta? Så, funkar den här nu? Ska vi dra igång den? Nej, det gick inte. Men va? Vad gör jag för fel? Men alltså, för... Nu då. Nu funkar det! Okej. Det här är lite läskigt alltså. Ja, det går ju verkligen inte ens att stänga den. Alltså det är verkligen så här. Det här är något plastig skit liksom. Så locket får jag inte stängt. Nu! Ska vi hitta något kul plagg nu då som vi kan prova den här på? Vi kör. Okej. Då ska vi se, för jag köpte en t-shirt. Ja, och sen hade du inget på. Lite knottror. Här har vi lite knottror på den. Den här. Här har vi faktiskt en kandidat. Den kan vi ta. Och den här kan vi ta. Nej, men nu har vi väl ändå två stycken. Okej, alltså jag har ingen aning hur man gör här. Men jag tänker jag kan börja och prova på den här då. Här då så ser ni att den har massa såna här. Och det är det den ska ta bort då. Så vi får prova. Jag tänker att jag sätter på den och sen typ drar den kanske. Ja. Nej. Ja, vad händer pojkar? Va? Alltså. Hela den här åker av också. Vad bra. Även om ni ser, men alltså det är ju pytte lite. Ingen jättestor förändring där. Så hittills inte imponerad. Om ni ser på den här, den har ju lite mindre sådana knottror. Det är lite annat material. Så det ser vi vad som händer. Jo! Alltså den fungerade så mycket bättre på det här materialet. För alltså ser ni där, de här små plupparna. Det är ju de här knottrorna. Rona. Ser ni? Ej! Okej, okay, I'm impressed. Okej, okay, nu ska vi göra här. Nu ser jag här. Här är det massa. Och kolla nu! Alltså, ser ni? Det här är väl ändå godkänt? Och så ser ni, kolla hur mycket som har samlat sig nu. Ha! Ändå! Absolut inte wow! Men för vad den kostar, alltså typ 160 spänn, ja, det var ju mycket lättare för den på ett sånt här material än typ sånt här som är bara ett stort fluff liksom. Jag ska köra en liten betygssättning, om det inte redan varit tydligt. Rouget, alltså jättefint, alltså jag tycker verkligen att den här färgen är jättefin, jag gillar skimret i den, för priset, alltså, nice, alltså bra att bygga upp. Färgen, det ser verkligen ut som en såhär, ni vet när man har blivit lite solbränd, typ eller såhär solkyss liksom. Så att den här kommer jag absolut använda. Ice Shot. Ja, den är ju lite kall på läpparna. Märker skillnad, men alltså, märker jag någon skillnad? Nej. Mitt baksam läppglans är så mycket bättre. Sen såklart, det är dyrare än vad det här är. Kommer jag sträcka mig till det här igen? Nej, men vill man ha, alltså det är väldigt fint glans på det om man vill ha ett genomskinligt läppglans. Och ett litet hopp om plump. Men jag får kanske ta och prova den hot-varianten, att den kanske är bättre. Who knows? Sen så har vi då det här bubble teeth. Och det här är för spicy för mig. Alltså det här är, jag gillar min vanliga äppeljuice. Min vanliga Pepsi Max. Inte massa klumpar och läskiga konsistenser. Det är mer skräckinjagande än satisfying. Gillar man bubble tea, köp det. Alltså själva smaken är jättegod. Kul grej att prova om man gillar bubble tea. Bla bla bla. Men för mig, nej. Och sen har vi då den här mackapären som ser ut att vara från Wish. Alla delar bara hoppar av typ. Så att
Det är ingen wow-faktor på uppbyggnaden av den. Men funkade den? Ja, till viss del. Här, alltså det ser verkligen ut som att det är små liksom fästingar i den nu med de här knottrarna. Det ser lite äckligt ut. Men alltså, det funkade ju. Det gjorde det. Men inte på alla material, tror jag. Men på den gröna, ja, ni ser ju. På den gröna cardiganen så funkar det jättebra. Så att, den här kommer jag fortsätta använda. Jag ska googla vad en sån här kostar egentligen. Elgiganten har en från Philips. Det är något decent märke. 229 kronor. Nej men alltså, nu är det catfight också. Ja, det finns ju olika sån här typ chain wish märken. Och det är väl en sån här då, antar jag. Kostar typ också 170 typ. Här var en från Lyko. 450. Så att jag tror att man behöver köpa en dyrare för att den ska vara liksom skitbra. Men för priset, absolut. Jag kommer ha kvar den, jag kommer använda den när det dyker upp ett plagg som behöver shavas lite, så att säga. Det var allt jag hade här att prova idag. Tyckte ni att det var kul, ta jättegärna tryck tummen upp och kommentera om ni vill ha fler såna här videos när jag provar saker från normal. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla, så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!